Ja, när bjudit in ytterligare en kriminalförfattare. Eller spänningsroman, står det på Katarina Wenstrams nya roman Skymningsflickan. Vad är skillnaden? Ja men alltså jag tycker att i spänningslitteraturen så ryms, däckaren är ju kanske liksom mer så att det, det är någon som dör på första sidan och sen ska det lösas mm. och så är det lite så här hurdannigt. Eh, jag lägger ju ner väldigt mycket tid på också det som följer efter att man vet vem det är som har gjort det. Mm. Jag tänker, jag har ju och pratat lite igen här innan om just detta att, att vara så engagerad i själva rättsprocessen att tycka att det nästan är, minst lika spännande, ibland ännu mer spännande än polisjakter och blåljus mm. och sådär. Eller Agatha kristi där man ska försöka pussa sig själv. liksom så. Ja, men också, för det, det, liksom, det finns ju lite grann det här att på något sätt så tror jag att folk tänker sig att ja, men visst, nu har vi gripit en person, det är ju allting klart. Men det är det ju inte alls det. Det ska ju också bevisas om det är så som, som polisen påstår. Eh, och det, det, just hela det här spelet i, i rättegångssalen tycker jag är otroligt fascinerande. Mm. Men, bara för att, så har det ju alltid varit Shakespeare skrev alltid rättegångsdramer. Mm. Har man rättegångsscenen... varit på en, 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 rest, en rättegång som innehåller ett sånt där drama som det blir mellan människor när det är, när det är mycket känslor med? Så är det ju nästan så att verkligheten överträffar ja, ditt. Ja, och intressant. just detta för att det är det här mötet mellan juridiken mm. som ska vara, vad ska vi säga? Juridiken ska inte ha några känslor som man brukar säga, och samtidigt så handlar det väldigt många gånger, framförallt i brottmålen, om saker som är så otroligt känsloladdade. Det kan vara människor som har älskat varandra som möts på mm. varsin sida och har skranket eller har tyckt om varandra. Eller liksom, det, det, det är ju känslorna som leder in i rättssalen, mm. men där ska det vara liksom känslofritt Och det är det mötet mellan de här två världarna tycker jag för är du har vistats i rättssalen med olika roller. Du har ju suttit som journalist och lyssnat och kunnat sitta kastats ut lite oftare också när det är lyckta dörrar. Alltså. Och inte varit ja, den som får vara kvar. Ja, har inte, jag inte kastats var. ut jag har inte nej, nej, nej. Mig, utan för att jag inte har betett med utan för att det är eh, mm. så. att man inte alltid får vara med. Och sen har, har du också valt eh, väldigt mycket skildrare från offrets sida. I det här mm. fallet så är det unga flickor som har ett eh, självskadebeteende allt det där som man pratar så mycket om nu som ökar i samhället, med psykisk ohälsa bland unga. Där är ju samma sak. Det är en flicka som är död, för att hon orkade inte längre. Och så får man följa en annan flicka som ska försöka förhålla sig till hela det här. Ja, för Det jag ville göra med den här boken var att ta ett till synes ganska vad ska vi säga, litet brott. Ännu alltså en, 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 en notis där det bara står att en förundersökning om misstänkt våldtäkt är nedlagd Och försöka titta på... Hur är det ett år senare? Då? Vad har mm. det här fått för ringar på vattnet? För de inblandade, för den anklagade mannen, för, för tjejerna, för, för vänner och familj runt omkring dem. För att det, ibland tror jag också att vi glömmer bort det här. Att även en till synes liksom, liten händelse, någonting som inte renderar mer än bara en notis kan vara fullständigt livsavgörande för människor som är inblandade i det. Och det får också så stora ringar på vattnet. Och det här fallet handlade ju om... Tjejer som upplever att de inte har blivit trodda att de har de har, det är ju krångliga tjejer det här. Det, det, och jag ville verkligen göra det så. Jag ville beskriva tjejer som inte är liksom några... Krångliga. Ja, men de är inte några perfekta offer. De ljuger ibland, men när de då pratar sanning om det de har varit utsatta för- så är det som att ingen tror på dem. för att De, de är krångliga är, också för polisen i Ja, precis. Och de är inte lätta anledning. att ha att göra med. Liksom, sådär. Som tonårstjejer många gånger, är, mm. kan jag tycka, liksom, överhuvudtaget. Och är man dessutom trasig på olika sätt- och, och, och skadar sig själv och tycker illa om sig själv- så det är inte ett lätt arbete, men de om några ska ju ha rätt till att, att liksom bli trodda på och att, att, eh, få skydd av samhället. Och så För du, du skruvar ju till det. också, eh, Man kan inte låta bli att, att tänka lite på radiodokumentären Fastbända flickan eftersom som ju handlar också om ett maktmissbruk från mm. de som har makten i form av en uniform, mm. en läkare och i det här fallet... Ja. Det. Är, det är en läkare som är misstänkt här. Det som jag tycker var så intressant, för det här är en bok som handlar väldigt mycket om trovärdighet. Vad, hur förhåller vi oss till trovärdighet? I just sexualbrottsmålen så handlar ju väldigt mycket mm. om vem ska vi tro på? Det finns sällan stödbevisning, vilket är ett stort problem. Och där det, det som jag har upplevt genom åren är att det finns en viss typ av personer i vårt samhälle som har en trovärdighet som de kan nästan bete sig hur som helst. Mm. Men den sitter ändå kvar. De, de blir kvar i sin... Liksom, Trovärdighet. Medan, som i fallet här med en ung tjej, eller några unga tjejer som svajar fram och tillbaka genom livet, deras trovärdighet... räcker med en liten liten, liten lögn, så är det som att allt. raseras. Mm. Allt annat som man säger som är sant blir nedsmutsar av den här enda lilla lögnen. Och det, Jag kan det, man bara bolla till dig, Jens. Det här, som när du är advokat i rättssalen... Är det så att man, beroende på vilken samhällsställning man har Läkare i det här fallet, polis som står anklagad för ett sånt här brott. Så spelar det roll. Man har ja, det ska svårt inte att vara så sig. men det är väldigt svårt att frigöra sig. För mm. det är människor som sitter i rätten. Mm. Däremot skulle jag säga att jag tycker att i min värld så ser man det snarare åt andra hållet oftare. Nämligen att du har tilltalade personer som kanske kommer från samhällsklasser eller har utländsk påbrå eller sådär som. Eh, det spelar liksom ingen roll vilka invändningar de gör, för det är liksom så ja, ja, du är ändå en del av det här kriminella mm. eller någonting liksom. Din trovärdighet är så lågt från början. Din inte är väl låg. Men det klart, det handlar väldigt mycket i, i, i rättssalen om trovärdighet. Mm. Men det måste alltid krävas något mer än trovärdighet. Mm. Det, det, det räcker ju inte med att någon sitter du är väldigt trovärdig eller någon sitter du väldigt otrovärdig. För det mesta krävs det som Katarina nämnde stödbevisning. Mm. Och jag tror att det är, viktigt Men är de här att svåra fallen med en våldtäkt där det inte finns vittnen... Det kanske också till och med saknas teknisk bevisning. Ja. Men, och det utan som Då ni... är det ord mot ord. Precis, och det som jag ju tidigare inte bara i den här boken utan mer, för det här är ju en, en roman, en fiktiv historia, mm. men det är klart att den hämtar inspiration från verkligheten och det som, som jag jag har varit ute och debatterat många gånger när det gäller just sexualbrottsmålen det är det här att vi måste ha väldigt höga beviskrav när det kommer till sexualbrottsmål, för det är fullständigt självklart, är ett av de grövsta brotten vi har. Det kan rendera väldigt, väldigt många år i fängelse för den, den anklagade men det blir ibland en hopblandning med att vi ställer så orimligt höga krav på offret. Att hon måste vara perfekt. Hon ska inte ha gjort någonting fel. Hon ska någonting betett sig rätt före våldtäkten under våldtäkten, efter våldtäkten. Och Såna människor finns inte. Och det är där jag menar att Vi måste kunna hitta ett sätt att förhålla oss till de här brotten också in i rättsapparaten, där vi bibehåller höga Beviskrav, men där vi lättar på kraven på kvinnan, och för den delen också gärna flyttar över och håller till högre krav på mannen och ifrågasätter hans sexualitet och inte bara hennes. Vilket ju mm. faktiskt förstår. Jag i alla tänker fall för också med de här ofta. symboliska kläderna, då, uniform, vit rock och så vidare. Det är också intressant hur man ser i polisutredningar att det har ganska lång tid innan man många gånger kommer på att den här personen skulle kunna vara en möjlig mördare. Ja, det kan man se till exempel med Hagemannen som ju skyddades faktiskt av sitt, sin person väldigt länge. Man, polisen snöade ju fullständigt in på att leta efter en kuf och, var, och, och hade honom mer eller mindre mm. mitt framför sig under ett, många år. Men klarade inte av att se att det faktiskt kunde vara en, en småbarnspappa som... i ett, ett radhus. Men samtidigt, jag kan verkligen hålla med Jens också om det här som är... I form av vad händer då om en kille kommer in och har typiskt liksom kriminella attribut. och mm. Som kommer in i häkteskläder och har tatueringar och sådär. Han är på olika sätt faktiskt dömd på förhand. Att det finns... Ofta har man det. Jag ska bara säga, vad gäller beviskraven och sådär. Nu ska inte bli allt för teknisk här. Men huvudregeln i Sverige, och det gäller ju alla de västerländska kan man säga rättssystem, det är ju att man ska bara kunna fälla någon om det ställt bort de rimligt tvivel. Mm. Och det gäller oavsett vilket brott det är. Det vill säga, vi har inte ett högre beviskrav i Sverige. För våldtäkten var man var för mord, vad vi har för, mord, vi har för Utan Ska man fälla någon i svensk också, då, ska det vara ställt på rimligt rimliga tvivel. Mm. Jag tror det är väldigt viktigt, och jag blir lite orolig när jag hör, Katarina, att vi ska liksom sänka krav och höja krav. För mig är det ett och samma krav som gäller för alla brott, och det måste vi hålla stenhårt på. Vi kan inte börja säga att vi ska ställa lägre krav bara för att din ung flicka på bevisens robusthet, eller högre krav för att det ska vara Men innan du får svara, Katarina, får jag bara fråga dig, om du försvarar då ett våldtäkt. Offer. Så tänker man också att många upplever ju att det är så oerhört obehagligt det som att bli våldtagen när man hört många gånger en gång till. Hur säger du då till den flickan är det ju ofta i det fallet kvinnan? Nej, men jag tror att det är viktigt att man naturligtvis är artig och man får inte hoppa på någon på ett oskyst sätt och så vidare. Och så vidare, Men samtidigt är det så här att i det här systemet vi har, det är mitt uppdrag som försvarsadvokat att ta tillvara att ingen döms felaktigt. Och det betyder att om någon har kommit med ett påstående att min, min klient har begått ett väldigt, väldigt allvarligt brott, då måste det påståendet få ifrågasättas. Mm. För hur skulle det annars se ut om man gjorde så här man bara säger ja, ja, alltså, ja, vi får inte ifrågasätta det. Nej. Det, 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 det då får det ganska hårt, det. och då har man ju nu infört äh, målsägande beträder, så att Absolut. den är. Äh, ja, det, det är just det här: som är, som är så viktigt, och som också gör det så svårt, just för att det handlar om attityder. Hur förhåller sig rätts, till exempel personer som arbetar inne i rättsapparaten som ska bedö bedöma de här brotten om det är en sig som till exempel har haft sex dagen efter våldtäkten? Och hur det påverkar att vissa verkar tro att då kan inte ha blivit våldtagen bara för att hon hade sex med en annan person dagen efteråt. Bara för att ta ett av många exempel. Eller att hon klandras för att hon duschade. Eller vad det nu än kan vara för olika saker. Och samtidigt som... mot det står ju heller fria än fälla, Ja, för att Vilket det är fullständigt självklart. Mm. Och det är det jag tycker är viktigt att också hela tiden säga. Vi måste ha höga beviskrav. Där är vi helt överens. Men jag tycker att det finns mycket att göra när det gäller attityderna. Att ha en lite mer. Vi har en väldigt fyrkantig syn på vad som är ett, liksom, ett, ett offer. Och jag kan ju se väldigt tydligt att det ändå finns olika typer utav sätt att bemöta om en person beter sig konstigt om man säger så i samband med ett bankrån så accepterar vi det på ett helt annat sätt än en flicka som beter sig konstigt på stranden och Ja, där har jag en motsatt uppfattning att beter man sig konstigt i samband med ett bankrån då är det något som kommer ifrågasättas, det kommer misstänkliggöras, göras, det kommer vedgranskas och eh, nagelfaras. Alla beteenden som avviker från... Man har ett begrepp bonus, pater, i juridiken. man kan säga att Avviker man från någon form av eh, vad som är förväntat av en typisk människa så måste man ställa frågor. Varför, varför avvik du? Det, det måste få ställas de frågorna. Man måste få gå in och granska och vända på stenar och fundera. Både en och två gånger, stämmer det här verkligen? Är det men, något... men om, man, om du, man tänker på rätten som sen ska döma och, och då tänker jag att det är oerhört viktigt att de försöker ha ett öppet sinne. För alla är ju människor, de sitter ju också med både fördomar och fattar snabba omdömen. Jo, mm. och jag menar att det, det är ändå, för jag, jag, Där håller vi mm. faktiskt inte med varandra. Jag menar till exempel att en... En bankkassörska som börjar fnittra hysteriskt under ett bankrån kommer inte... De kommer inte tro att hon tyckte att det här var det roligaste hon har varit med om, att hon har bara suttit där inne och längtat efter att någon skulle komma in och pigga upp hennes dag i form av att trycka en AK47 mot henne. Men om en flicka fnittrar under ett förhör gällande våldtäkt så kommer hon bli ifrågasatt. Även om det skulle kunna vara en hysterisk reaktion så finns det en betydligt mer fyrkantig syn av hur ett våldtäktsoffer ska vad säger sig. de om det? Nej, jag delar inte den uppfattningen heller utan jag kan säga börjar man på 1900 för i domstol så kommer ordföranden bli ganska irriterad och vakta vilket mål det är man håller på med och jag har varit med om att man avbryter förhör både i de ena och andra typen av mål för att människor blir stressade. Och då kanske talar du om skröta. rättssalen men jag tänker i förarbetena med förhör och sådär. menar polisens arbete innan. Hon... Ja det är, det är ju en situation där inte jag alltid är med på samma sätt mm. vid vittnesförhören, därför för att då får inte allt i advokaten var med så där kan jag inte riktigt uttala mig i samma utsträckning. Och ni, det här är en spännande fråga. Men jag tänkte faktiskt bryta lite och ta era författarskap. För jag tänker ofta att eh, spänningsroman eller kriminalroman är i alla fall eh, en genre som, som är stor och oerhört omtyckt av läsarna. Eh, vad tror ni hemligheten är? Är det att det är lättläst? Att det är... Eller vad, vad kan det vara? Jag tror att det också har att göra med att det finns så mycket utav samhällets olika skikt och samhällets olika både fram och baksidor i, i kriminalromanen. Utav naturliga skäl. Och Det gör också att många liksom känner att de får ta del av världar som inte kanske de liksom ställs inför eh, annars. Och sen så, så, så tror jag liksom att det, det, ja, Människan är ju ofta ganska samhällsengagerad, eh, och behöver också förstå allt det hemska som händer Fast i vårt man samhälle. Tänker på, det är viktigt hur, vad säger du Jens? Storyn Nej, men, måste ju drivas alltså, också. Jag håller med Katarina, jag tror att det är en del av det. Jag tror att det också ämnen naturligtvis page turners, alltså vi mm. snackar böcker som alla kriminalromaner har ju liksom en stark intrig och vi är, ju, är, vi är på duktiga varje på cliffhanger vi är duktiga på att driva historien framåt mm. att den suger in läsaren mm. så det, det är naturligtvis en del av Fram Sen tror jag också att det finns en del i det här konstiga paradoxen att här bor vi i ett av de tryggaste samhällena på hela jorden. Och ut ur detta land kommer flest mordberättelser nästan på hela jorden. Mm. Så vi har blivit väldigt duktiga på att beskriva våld och mord och grejer fast vi bor i det tryggaste landet. Och här någonstans tror jag det finns också ett intresse för det blir så himla esoteriskt i Sverige när lugnet och friden och tryggheten mm. bryts av ett våldsbrott. Mm. Och det är ju alla, vi skildrar det på olika sätt. Och det tror jag en del av den internationella framgången också att folk uppfattar Sverige ganska riktigt också som ett väldigt tryggt land. och så händer ändå allt detta mm. i litteraturen och då blir det liksom en för det kommer inte lika mycket bra däckar från Mexiko till exempel. Äh. Nej. utan där kommer ja, det bra samlingar samlingar ja, jag, jag ska, ställa, mm. jag ska en fråga. Tror ni att det är svårare att läsa Nobelpristagarnas litteratur än det ni själva skriver annan litteratur? Det tror jag... tror ni texten är mer svårbegriplig? Jag tror inte att det går att säga på det sättet. Jag tror att det har att göra med intresse. Och... Alltså det man heller aldrig ska glömma, som är enligt mig liksom, faktiskt basen i alla berättelser, det är att det finns karaktärer som man absolut. bryr sig men så mycket om. Men om vi talar om... om just texten, vad tror du? Jag tror ju, uppriktigt sagt har jag ofta inte läst Nobelpristagarna. men eh, det, ja, ja, det, det finns klart det finns mer krävande litteratur som kräver mer av läsaren. Och att språket då är svårare? Ja, men svårare, ja det kan vara... Kafka, till exempel, det är inte ett svårt språk men han beskriver med ett väldigt enkelt språk väldigt djupa och så att säga, avancerade tankar. För vi blev lite eh, nyfikna på det här, så vi har faktiskt gjort en undersökning <laughs> där vi har jämfört litteratur, eh, Nobelpristagarnas litteratur med bästsäljare. Eh, vi ska visa bara lite grann. Spännande. Vi ska faktiskt inte avslöja det här, för vi tyckte det var en liten cliffhanger. som ni jobbar med. Man kan få se svaret på det här på nyheternas Facebooksida. sida kanske blir det överraskade, vet överraskad. Det var trevligt att ha er här. Är Tack. ni på gång att skriva nytt? Ja. Förfört. Nej. nej. <laughs> inte än. Inte <laughs> Du tar en paus. Den här kommer i fredags jag precis tar lugnt nu Och du är på gång att skriva en fackbok. Ja, precis. Ja, så det är en annan typ av en annan typ av bok. Och sen har du nu ett program efterlyst. Ja, det är ett Och där Jens ibland du dyker upp så sent som senaste programmet ja. Trevligt. Nu får ni inte göra mer reklam för nej, det får konkurrenterna. Inte det. Nej, nej, nej.